Håll ju på. Det är inte jag eller action. En hoppar ur. Sprängdes ju, bussen. Gjorde den? Ja, vad hände? Va? Bussen började brinna, var det du? Du kör ju rakt mot mig. Fan, bussen, ser du inte att bussen brinner? Nej, jag ser bara att den är kolsvart. Ser du bättre gubbarna då? Skjuta, nej. De är där borta. Jag ser den inte. Spring till höger. Va? Alltså, han är ju på ett stort dubbelfält, Riga. Jag ser den inte. För fan, Southwest. Jag åt vänster för mig. Jag hoppar in i bilen då, vad fan är du? Du kör nästan över. Hoppa in i bilen, va? Ja, jag är bredvid. Stanna. Hoppa in då. Fort så innan helvete. Brinner? Ja. Jag får hoppa ut fort som fan. Fan vad den brinner. Vad sa ni där? Vad som hände? Jag åt inte, jag sköt ju bara två mag på den där. Eller ett mag. Vad fan, du som sprängde den alltså. Ja, jag vet inte fan. Tror du en kill? Nej. Jag taggade inte ens någon. Låg den FN-farlig bil även, gjorde du det? Eller? Ja. Jag vet inte att jag fick se den med vapen först. Va? Se en gubbe. Skjuta. Jag har ingenting att skjuta med. Var sitter han? Det är någonting. Jag har 24. Ja, skjuta. Vart är han? Ingen mer. Jag vet inte. Vad snackar du om? Han sitter i mitt träd. Är du säker? Ja, jag räcker. Jag ser vart jag är. Ja. Jag försöker skjuta honom. Kan du hålla långt där till träden? Jag har ingenting att kolla med. Men det är typ 200-300. Han är inte alls där. Fan, tog han vägen? Kanske det jag ser. Kan det vara så? Kommer det någon som kvar? Men tänk att de har tagit min, vet du, hoj nu. Nej, jag tror inte. Nej, det är tveksamt. Fan, han satt i trän, ser fram då. Lol. Men jag hoppar ut och springer bortåt mot, vet du. Den där helikoptern. Helikoptern? Nej, vad fan säger jag? Bussiga jag. Jag kan köra med lastbil här. Men jag springer. För om de är döda, om de sitter inne i ett smäll, då flyger de ut. Ja, borde ligga en död gubbe där. Jag glömde rekorden exakt när jag började skjuta mot den. Fan. Jag är typ nästan framme i bussen. Ja, jag har spelat här. Det kanske var jävligt dåligt ändå, smad. De kanske hade massa skit i den. Ingenting här utanför. Nej, plocka upp mig. Fan! Jag hade haft snack i början. Hade varit, jag kan ta det. Vi ska 500 meter åt vänster. Jag ska rakt upp här. Nej, vi ska åt vänster. Det var där jag var. Ja. Sen, rakt framme. Nu? Ja. Jag hade inte någon aning hur långt det var dit bort heller, så han bara spammade som fan och höjde lite och sänkte och... Ja. Men det var du som sprängde. Det lär jag vart han sprängde, jag sköt inte på ett mark där. Han har DLC.
den står där, ja. Ja, den står ju fan där. Den? Bilen. Där, vart då? Den står ju här på väg, typ här. Ja, den står ju fan en ras. Jävlar! Den lär du vara. Den lär du vara. Galen. Damn! Jag tror den har is. Ja, den ska. Och en 4 CCOSD. Vad sant? En M4 med CCOSD. En 4 AC? Jag kan se in i bil. Så det är fel mark till den, nice. Det ligger jättemycket. Jäklar. De har typ lagt in alltså. Camping tent, AK-20 mag. Granat, SVD ammo. Fett. Behöver du ammo eller? Jag har tagit ammo nu. Ow! Det är slagen. Det var ju fel där, att det är en fyra ammo. Satt med halken här. Jag har min. Jag till om du har fel. Eller inte, men... Vad fan, så kommer det till. Han springer in i rasen och kollar med att man ska till den. Ja. Det är två däck, eller? Ja. Fjul är helt... Man behöver fyra, två hjul. Nej, tre hjul. Och motor. Eller bensin, kanske. Bensin har vi. Jag ska försöka tanka den och kolla där som det funkar. Det är fan första gången, Erika. Jo. Jag startar. S10 skulle jag räkna på mag. Nej. Det blir 17 AK-magen på bilen nu. Hur rar den? 17 ser. Fy fan. Det är en zombie som kommer mot dig. Vill du AK-magen utanför också? Ah, fan. Gör det. Ja, bakom den. Tre stycken. Ligger en kniv på toan. What? Jag har lagt in alltid bilen så jag kan nu. Ja. Man måste hitta däck då. Två däck alltså. Tre. Här är tre. Ja. Men jag springer bort till min hoj då, så börjar jag leta. Okej. Galet. Det är 17 jävla AK-mag. Det är fan brutalt. Jaha. Ska man försöka åka till stadion eller? Ja, det kan jag göra. Fixa den då! Jag skjuter fast under den så det smäller. Repair body. Repair that shit. Fuel tank var ju hel, ja. Har den? Ja. Damn. Sätta fuel tank på viralen. Eller hoj, låta. Det är perfekt att se ut en sån som dig, ja. En hoj, ja. Ja, eller fyrhjul. Ja, för de låter ju som fan. Oj. Jag går inte... Jag går inte att laga fjul där. Skit där, det är säkert hel. Varför man står och kolla? Man måste stå och kolla på det speciella stället. Nu är vi. Håll upp i luften. Ja. Då funkar okay. Det. Vi kollar mineralen helt. Kå. Ja. Skjuta mig nu.
Jäklar. Fix that shit. Att hoj det. Vad fan har hoj i sig? 5 AK och en mark. Kan man tända lamporna också? Va? Måste tända lamporna med. Oj, fan stäng. Ah, akt. Går det snabbt? Ja, det verkar så. Ofta. Vad ska vi åka nu då? Det fan. Fick du ett basläge? No. Den går ju som en brutal eller beastly bil. Jag vet inte om jag har skor. Ja.